hele dagen. Han har sagt til pigerne, at han godt kan købe et spar, sådan så han gør det. Fordi de ikke har fandt den rolle. Han blev ikke god, jeg synes, at det er så det er fucking det spidte, vi tager. Thank you.
Yeah.
Bravo!
målet! Jävlar, bara rulla lite! Ja, det är klart. Nej. Jag ser inte på mig.
story I can tell to you. Det kunne jeg så godt lide at sagt lidt før. Skulle I sikkert sætte sådan noget sol i skoven? Thank you.
Vårda, Bäck, vill du vårda? Vårda! Vårda! Det är mycket kvar. Detta spelet. Ja, så er det sgu ikke så lang tid tilbage igen.
Stunning. Vilken tar du tar emot bollen på mittfältet i mitten? Låt testen vara alla testen. Shut up. Hårda istället. Jörgen! Jörgen! Ordentliga tillslag. In i banan. Lind och Felicia prata. Kom igen! Bra, Becka! Det är det enda sättet ni kan göra, säger du. Ska vi gå ner och leka lite på mitt sätt?
ta bollen. Fan, vi säger inte ta det. Vi vill inte ta bollen så här. Vi får ju leka så mycket där. Gå ner och leka till mitt. Är ni nivå 2 har din telefon här? Är ni nivå 2 har din telefon? Håll i Tove! Ja, det har vi. Båda! Båda! Bra Tove! Båda på alla, båda! Det är lite svårt att skruva så filmsamt. Det är ju.
Båda med sig, de tror inte att vi kan hålla igång då. Flytta in lite, Felicia. Felicia, flytta in lite. Nice.
Alg. Japp. Först upp Alg är att gå upp. Du kan vara där, helt där. Ja. Og hvordan får vi det ned herfra? Ja, man bærer det. Ja, men altså. Det gør du lige, for jeg er bange på at svare af det. Og vi putter ikke nogen tasker, så vender den ikke. Okay, fint. Skal jeg bare stoppe? Ja, bare stoppe.